Hej, Micke heter jag. Jag jobbar på Regionalt IT-brottscentrum och Bedrägericentrum. Och detta gör vi i samarbete med kommunpoliserna i Region Nord. Vi ska prata om romansbedrägeri. Och varför ska vi göra det? Jo, för att många människor blir utsatta för det. Och framförallt så är det enorma summor som folk förlorar i pengar. Och hur kan det här gå till? Jo, det handlar alltså om personer som utger sig för att vara något de inte är. Till exempel kirurg, sjökapten eller oljeborrare. Och hur går det till? Jo, de plockar in en identitet från dark web och sen kör de igång. Och det här kan starta via Facebook som en vänskaplig relation. Och den spänner ofta över lång tid och relationen fördjupas. Det sker dock ingen träff. Men efter en tid så kommer de att be om pengar. Det kan se enormt olika ut. Men det kan till exempel vara en transaktion som har gått fel. Det är strömavbrott i landet där de befinner sig. De befinner sig i sjönöd. Det kan vara allt. De är väldigt uthålliga, de här personerna. De kan hålla på länge innan det ens sker en transaktion. Vilka är de måltavlorna för det här? Ja, det är ensamstående personer som har förlorat make eller maka. Och då gör man så att man går in och läser dödsannonserna och så tar man kontakt med personen utifrån det. Och det är även ensamma människor som önskar att träffa någon, naturligtvis. Hur påverkas man då? Jo, man påverkas ju på två plan. Dels ekonomiskt, det vill säga att man har blivit lurad på kanske miljontals kronor. Men man blir också känslomässigt lurad. Och det man trodde var en riktig relation, det är i själva verket bara en lögn alltihopa. Och det är naturligtvis jättetungt. Därför tror vi det är ett stort mörkertal i det här också. Ja, vad ska man då tänka på? Jo, tänk dig för innan du lånar ut pengar. Börjar någon prata om pengar tidigt i en relation, då kan det faktiskt vara ett varningstecken. Och låter det för bra eller för fantastiskt för att vara sant, så är det det. Och lyssna på släktingar och vänner. Tack så mycket.